3220 matematik 2B 32, matematik 2B cvux eller 3206 matematik 2C. 32, eh, Trianglarna är likformiga, är förhållandet korrekt? Motivera i så fall detta med en geometrisk, geometrisk sats. Ska vi titta först för topptriangel. Topptriangel ser ut så här. A dividerat med A plus B är lika med C dividerat med C plus D är lika med E dividerat med F. Kan vi hitta där? Jo, där hittar vi. Eh, satsen Nej, det här är satsen, Det här är satsen. Så. Och den andra är बेहतर है ना तो ट्रांसफर सलसात सं तो हर भी आ डिविडरेट में बी एली कम है सी डिविडरेट में दी क्या भी हिता अधेड़ ऑक्सो के सी डिविडर आ डिविडरेट में बी आ दंहर Man kan byta platsen på den b det vill säga kan man säga. B dividerar med a är lika med d det dividerar med c. Och den här också okej. Okay. Eh, den här, den här d. Om jag... Enligt topp tre den här är enligt transversalsatsen. Transversal. Version. Satsen? Om vi tittar på D då. Tror B är inte rätt. EF. Det är där med CD. EF dividerad med CD. Det går inte. Ja. CD är CD där, C, är där nej. D kanske. Så vi titta på D. Eh, den här. Och den där. Om vi flyttar då, C det med c plus d eller lika med EF. Det vill säga eh, C plus D eller D plus C som vi dividerar med c är lika med F det där med E. Och det går bra. Den här också. Så att A är ja. Svaret är B är nej, jag kan inte hitta någonting. C är ja. Där har jag också.